Vi börjar med mamma, tycker jag. Hur har det här varit för dig? Mamma tycker det här är helt fantastiskt att äntligen få vara med om det här. Jag missade det förra gången i Washington, så att jag är så glad att få vara med om det här nu. Det har varit en lång säsong och nu äntligen är den klar. Jag visste att de skulle vinna. Det är min första säsong, så det har gått väldigt snabbt för mig. Så Gabbe säger ju att den här mannen tar allt med en klackspark och han blir aldrig stressad och han är alltid lugn som en filbunke och sådär. Men stämmer det även på hemmaplan under ett slutspel? Absolut. Allting är med en klackspark. Men du, att du får vara med och vinna det här två gånger när du är 27 år. Det är inte så att du är på ålderns höst. Du har ganska många år kvar. Absolut. Det är, men som jag sa innan, det är fantastiskt. Och framförallt att få vara med och vinna en gång, men vinna två gånger, det är helt, helt annat och väldigt, väldigt speciellt. Kan vi avslöja lite skador nu, eller? För att vi vet ju att du har en fraktur i foten, om jag har förstått det rätt. Ja, fraktur i foten, bruten tumme som precis haft operation på också. Så det har varit några smällar den här slutspelet. Men hur var det att spela de här matcherna med frakturen i foten då? Det är klart att det var något som var speciellt skönt att göra, men man får bara bita i och köra. Det är Stanley Cup-final och då spelar det ingen roll. Liksom. Det är bara tugga i och köra. Berätta lite om hur kommande veckan kommer att se ut när du är hemma i Denver. Kommer nu vara full i 9 dagar i rad nu, så det är bara att köra nu allihopa. Jag tror att det är ganska många som väntar på er där hemma. När kommer ni er iväg? Imorgon bitti, tror jag. Så det kommer nu bli en lugn flygresa hem och vara lite sliten, och sen är det bara på det igen. Stort grattis. Tack så mycket. Andrea, du var här förut och nu står du här igen. Ja, det är helt obeskrivligt, det är sjukt. Det är en fantastisk känsla att få stå som champs igen. Och jag fick frågan innan om det kändes bättre första gången. Det är exakt samma, det är helt fantastiskt. Hur har det här varit då för din del att stå lite på sidan sista matcherna? Jag tänker att det var en jäkla pers. Ja, men framförallt när det ändå gick så bra för mig där och sen får stå bredvid och titta på grund av en skada. Och jag försökte varje morgon att komma tillbaka och spela, men det gick inte. Så flyttade mig helt på gubbarna och de gjorde ett fantastiskt jobb. De har offrat allt och gjort allt som krävs att vinna. Och jag är så oerhört stolt av dem över denna gruppen, så det är fantastiskt. Ja, men, jag ska säga så här. Jag ser flickvän, jag ser mamma. Vart är pappa då? Nej, vi stannade hemma och passa hunden. Han var med en gång förr, så han fick större ge den biljetten till mamma denna gång. Vad säger du om Gabbe då, som får vinna för första gången här? Nej, men det är fantastiskt. Det är skitkul att se. Han är så värd. Allt slit han lagt ner alla dessa åren och den ledarskapen han har i detta laget och den vägen han visar i slutspelet. Jag gynnar han allt. Hur firar man det här då, du som vet? Jag ska visa dem.